بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Vi lever självklart i en tid som skiljer sig avsevärt från bara 100 år sedan. Och kulturer förändras, kontexterna förändras. Och då dyker många frågor upp. Kan man göra det så som man gjorde förr? Kan man göra ett äktenskap på samma sätt som man gjorde förr? Hur skiljer det sig åt? Vad bör vi tänka på i vår moderna tid när det gäller äktenskap? Självklart, en stor skillnad är ju att förr i tiden så gifte man sig oftast med någon från samma stad eller från samma by. Oftast i ens bekantskap. Man hade väldigt god kännedom om deras värderingar, om deras uppfostran, om deras sätt att vara, kulturen var likadan och så vidare. Detta gör ju att man vet nästan vad man ska få redan innan man behöver inte ens känna personen, och man vet i stort vad det är man kommer få någonting som liknar en själv väldigt mycket. I alla fall i värderingar och tankesätt och uppträdande och koder, och man behöver inte tänka på vilka slags namn man ska ha eller kläder man ska ha. Allt sånt är redan klart utifrån sedvänjan som finns på plats. Så var det förr. Och därför så hör man väldigt ofta att människor gifter sig. De visste inte ens vem det var innan bröllopsnatten. Och det kanske funkade på det sättet under de omständigheterna. Även om det inte är någonting som är rekommenderat i profetens sunnah. Profeten rekommenderar att man kände till personen, att man till och med har sett personen och liknande. Oavsett vad så lever vi idag i en tid där detta inte längre gäller. Du kan vara uppväxt med någon i samma trappa, i samma hus, och ni har helt skilda värderingar, livssyn, allt vad som gäller. Till och med kan man vara uppväxt i samma hem och ha helt skilda sätt att förhålla sig på och se på saker och ting. För att vi lever i ett väldigt individualistiskt samhälle där uppfostran sker genom vad man tittar på YouTube, vad man tittar på i skolan, vilka man umgås med och liknande. Det kan se väldigt olika ut för att vi är en väldigt blandad kontext, en mångfald på många olika sätt och vis. Utifrån detta så är det väldigt, väldigt viktigt att man i modern tid får reda på vem det är man gifter sig med innan man gifter sig. Och här är det särskilt viktigt och här tycker jag att man ska ge det lite tid för att ta reda på, är den här personen verkligen rätt för mig? Och i till exempel en sida som Muslimträff, i dessa slags kontexter, i sociala medier och liknande, när man träffar någon, så det är svårt, många har svårt för att hålla en balans. Hur håller jag mig innanför vad som är moraliskt rätt eller religiöst rätt av att inte inleda en privat relation utan ett äktenskap, utan vigsel. Samtidigt så vill jag ha reda på vem personen är, så jag inte ger mig in i någonting som jag ångrar och tar konsekvenserna av det. Och här tror jag det är viktigt att, som sagt, när man talar med varandra i sociala medier, på telefon och liknande, att hålla det liksom, man skulle kunna använda sig av principen så långt nöden kräver. Alltså så mycket som krävs, så långt kan man gå. Inte mer än det. Så vad krävs för att jag ska få reda på vem den här personen är? Att jag till exempel ställer frågor. Då har man förberett frågor på förhand som man kan ställa personen. Man kan göra det över mail. Jag tror det handlar väldigt mycket om att ha en officiell, professionell relation i början. Med distans. Att det ska vara liksom en relation på avstånd. Inte bara fysiskt avstånd utan även känslomässigt avstånd. Att man kvalificerar ens den här personen att jag ens träder in i en relation med henne eller med honom. Det är väl den första frågan. Annars är risken att man börjar utveckla känslor och fördjupa sig i en relation som man själv är som intellektet är medvetet om inte kommer att fungera.
Och här är det viktigt att ge fördel till intellektet över känslor. Att inte ge tillfälle för känslorna att ta över förrän intellektet har sagt ja. Risken är annars att man ger sig in i någonting som man kommer ångra. Och det är det vi ser tyvärr väldigt mycket i vårt samhälle. Skilsmässor i alltså det bara skjuter i höjden med antal skilsmässor bland muslimer likt bland icke-muslimer. Så att långsiktighet är också en viktig del. Så jag skulle att man har en distanserad relation där man verkligen ställer de frågor som ska ställas, inte ge sig in på annat trams och chitchat och jag vet inte vad, utan var seriösa. Det här är ett seriöst val. Var seriösa, var långsiktiga i ett tänkande. Låt det inte tas över av känslor på en gång, utan de här känslorna de kommer och går. Det är någonting som vi alla vet. Så det är viktigt att inte låta dem utvecklas för mycket och att se till så att man är överens om kärnfrågorna redan från början. Sen är det viktigt också att inte förvänta sig att man ska hitta den perfekta. Det är ett stort problem som vi har bland våra ungdomar idag. Man tror man ska hitta den här perfekta med första kärlek vid första ögonkastet och så vidare. Hollywood-sagor som är falska och som sällan existerar. Så att köp inte den idén, gå inte på den idén, utan förstå att vi alla har våra brister. Det finns en rolig berättelse om Nasruddin Hoxha, eller Juha i den arabiska traditionen. Han är en komisk imamfigur med många berättelser. Och en dag så han börjar bli äldre och han har fortfarande inte gift sig. Och hans vänner börjar fråga honom: Mullah, varför har du inte gift dig? Han sa: men jag väntar på den perfekta. Jag sa: men när ska du hitta henne? Så sa han: men jag såg henne igår. Varför gifter du inte med henne? Så men hon väntar också på den perfekta. Så att om man tror att den perfekta ska komma och man själv inte är perfekt, så har man lurat sig själv och då får man vänta länge. Utan ha sådant som är absoluta måsten och absoluta nej och utgå från det, och sen kunna förhandla med sådant som inte är lika viktigt. Sen är det också viktigt att vara öppen. Många idag tror att en relation ska komma av sig själv. Vi ska träffa varandra av tillfällighet och kärlek ska uppstå och så vidare. Man är inte öppen för förslag. Man är inte öppen för att någon föreslår eller någon talar om att men det finns en som är här som är intresserad av äktenskap. Det vill säga ordnade träffar, kan man säga. Vissa är strikt emot sånt där och tror att allting är Hollywood. Men det är viktigt att vi är realistiska, och det finns väldigt många som vill gifta sig, som har svårt att gifta sig. Se till så att man använder sig av de här kanalerna som finns, oavsett om det är muslimträff eller vänner och bekanta som rekommenderar någon. Ta nytta av de här kanalerna på rätt sätt, och inshallah ta'ala kommer det leda till nytta. Walhamdulillah.